och välkomna till en ny vlogg och en ny dag på min kanal. Jag var en liten snabbis på Lidl och handlade lite grejer som vi behöver. Potatis. Så faktiskt slut. Köpte även en ny förpackning med keso. Sen så hittade jag en sån här som var billigare. Bönmix. Jag tänker att vi ska ha den här i vår sallad. Jag köpte även tomater. Så jag tänkte om en sallad med typ tomat, de här bönorna, salladsblad. Ja, något sånt. Hej Selma. Jag köpte även två choklad, ett mjölkchoklad och ett vitt choklad. För att jag tänkte att jag ska baka brownies någon dag. Och så köpte jag såna här sedlar. Jag trodde jag fryser väldigt mycket mer än andra människor. För alla jag har träffat i affären och på vägen dit har haft på sig shorts och linne. Och jag har tjocktröja. Men jag ska snart bege mig igen. För att jag ska fixa mina naglar. Men jag är lite osäker för alltså jag fick aldrig någon... Jag bokade på Boka Direkt. Men jag fick aldrig någon bokningsbekräftelse. Vilket också gör att jag är lite osäker på vilken tid jag bokade. Jag har bara suttit och planerat lite i almanackan. Saker som jag behöver göra och så här. Men nu ska jag bege mig mot det här nagelstället. Så får vi se hur det går. Det tog lite tid för mig att komma hem för att jag gick hem. För att så fort jag ska ta bussen så blir jag irriterad över hur dyrt det är. Så jag gick hem. Jag tog bussen dit och gick hem. Naglarna är fixade, jag är jättenöjd. Alltså för 250 kronor som jag betalade för dessa så är jag väldigt nöjd. Och om de håller bra så kommer jag definitivt gå dit igen. Och fixa naglarna och hon var väldigt försiktig. För jag har ju en sån här liten mardrömsupplevelse som jag hade på ett ställe. Där jag gjorde naglarna för typ 4 år sedan. Det rann typ blod på mina händer när jag var färdig. Men hon var jätteförsiktig så det var skönt. Jag kom på att jag helt plötsligt hade ganska mycket att göra. Så jag fick sitta vid datorn ett tag. Men nu ska jag faktiskt börja på maten. Och jag ska göra den här laxen som jag tog upp igår. Jag ska lägga den i folie och sen lägga på en massa goda grejer. Och sen ska vi ha potatis till det och en sås som jag tänkte göra. Och ja, jag tänker att jag visar lite hur. Hur jag gör. Oftast när jag lagar mat så använder jag inte något recept. Utan jag bara slänger ihop saker som jag tror kommer att vara gott. Och oftast är det det. Så jag har tyvärr inga recept. Så om ni vill göra någonting liknande så... Ja, kolla typ vad jag gör. Och så jag, alltså jag har inga exakta mått eller något sånt här på någonting. För jag bara... Ja men jag häller i vad jag tycker verkar gott. Nu lägger vi upp lite folie. Och här har vi laxbiten som är ungefär större än hela plåten. Så, här har vi den. Bara flytta undan lite. Vi ska fixa tillbehören som ska vara ovanpå. Vi börjar med att... vad heter det? Vi börjar med att krydda den. Jag har ett sånt här salt. Tång och algsalt. Tänker att det kan fungera bra till fisk. Och så kör vi lite sån här Himalayan salt om det vill komma ut. Jag ska skära upp lite citron. Så pressar jag ur den här. Och så lägger jag på den här resten som vi hade. Lite gräslök.
det ganska stort. Sen så har vi dill. Jag har satt ugnen på 200 grader. Så får den åka in här och ja, jag vet fan hur länge den ska vara inne, typ 30 minuter kanske. Till såsen som jag ska göra behövs det crème fraîche, majonnäs. Jag bara, så jag har inga mått. Jag tar ju mer crème fraîche än majonnäs. Men liksom, jag snålar ändå inte med majonnäs. För det är mycket den som gör små. Jag brukar alltid använda tonkaviar, men de hade inte det. Så det får bli den här. Så typ så här mycket. Blanda, blanda. Så tar vi dillen igen. Och så finhacka detta. Så häller vi i detta i såsen. Det är lite svårt att laga mat med de här naglarna, för jag har inte vant mig. Och så tar jag en liten bit av citronen och pressar ner. Och blanda, blanda. Här skådar ni världens godaste sås. Den var inne lite längre än en halvtimme, typ 40 minuter ungefär. Men kolla, alltså det luktar så gott. Det var jättegott. Liksom var helt perfekt konsistens. Nice. Det var jättemycket, kolla va? Mm. Kolla så många matlådor det blev. Dock behöver jag koka potatis till dem sen. Men så nice. Jag ska ta och tvätta mitt hår nu. För imorgon så vill jag ha det stylat, för att jag tänkte ta några bilder till Instagram på en grej. Och jag är så svettig. Alltså det känns som man behöver tvätta håret mycket oftare när det är så här varmt. För man blir ju så himla svettig i hårbotten. Jag försöker alltid reda ut håret innan jag hoppar in i duschen. Mitt shampoo är snart sur, så jag behöver köpa nytt. Och jag har kollat på det här från Garnier. Det är typ så här frukt på. Jag har hört ganska mycket bra om det. Det är någon av er som har testat det och tycker om det. För jag är lite sugen på att köpa shampoo, balsam och inpackning. Idag tror jag faktiskt att jag kommer få mina varor. Jag skulle ju fått en leverans från Budbee förra veckan. Nej, jo, förra veckan. Men de hade sorterat paketet fel, så den kom inte med. Och ja, den ska komma idag. Så jag kan se var bilen är. Så förhoppningsvis så får jag den idag. Jag har ju handlat 3 tröjor på H&M, så ni får se dem sen om jag får paketet. Man vet aldrig. Det är faktiskt första gången jag använder Budbee. Jag har aldrig använt det innan. Jag tror inte jag kunde använda det som... Jag tror aldrig jag fått upp det som alternativ innan. Alltså jag på det. Jag blir galen. Alltså ni ser den här klämman. Alltså den är gigantisk. Den är lika stor som mitt huvud. Jag tar mitt hår. Och så gör jag så här, ni vet. Som man kan göra. Med sån här klämma.
Alltså den klarar inte av att hålla uppe mitt hår. Så jag måste ha den på sånt här jättefult sätt. Alltså. Jag känner mig så fin när jag har naglar. Alltså det känns som man liksom. Jag vet inte. Det känns bra bara. Man ser. Man ser så fräsch ut liksom. Jag känner mig jättefräsch. Paketet har kommit. Jag hoppas verkligen att de här tröjorna är fina. Alltså. Det här är helt sjukt. Men jag har inte ens betalat 100 kronor på det här. Jag gick igenom H&M's rea. Så det är ett tag sedan nu. Så jag hittade de här tre grejerna. Och jag tror det gick på typ 95 eller något sånt. Den här är i storlek XL. En grön sån här kropptopp. Det känns som att den är ju ganska stor. Så jag tror inte den är så här jättekroppad på mig. Det tycker jag bara är bra för att jag tycker inte om att ha för korta tröjor. Eller så har jag den bara ovanpå något annat. Sen köpte jag två tröjor som är typ samma modell fast i olika tryck. Båda två i XL. Och detta är tröjor som jag tänkte passa både till vardags och till att ha typ så här myströjor hemma när man inte vet vad man ska på sig. Så här. Här har vi den första. Oh, det var olika. Det var inte samma material på tröjorna faktiskt. Denna var mycket mjukare. Men så här ser den ut i alla fall, grön. Det var någon jävla nalle på den, vad fan stod det. Och alla de här tre tröjorna passar ju bra till ett par högmidjade jeans. Den ena tröjan kostar 25 kronor, den andra kostar 20. Och sen så var det en som kostar 59,10 kronor. It's so easy to see that you're in love with me. Carve your name next to mine on that big oak tree. It's how you want it to be. You bring me things from the store and put it at my front door. I've lost count of the times this have happened before. Not that I'm keeping score. Cause I do the same for you. Kolla på detta. Det luktar så gott. Den ska bara få svalna lite, sen ska vi smaka. Jag har även felanmält vår ugn, för nu ramlade handtaget av igen och jag orkar inte. Nu blir det provsmakning av brownies. De är fortfarande lite varma. Är det gott? Mm. Och där är vit choklad. Gott. Finns det någon mise? Någon mise, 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 mise. Mise. Nej, det var ingen. Var är hon då? Finns här någon mise? Mise, mise, mise. Nej, alltså hon är bakom den. Hon ligger i garderoben. Va? Hur fan hon nu får plats där inne? Nu är jag lite grön i ansiktet för jag har en ansiktsmask. Alltså jag känner mig så fin med mina naglar. Alltså när jag stod och tvättade ansiktet och gjorde min hudvårdsrutin så såg jag naglar. Nu känner jag mig så himla fin. Alltså det är så sjukt att en sån här liten sak kan göra en så stor skillnad. Nu har vi stängt alla fönstren här. Så katterna har fått komma ut på balkongen. Vi försöker alltid öppna helt och så luftar vi mellan rummen så att
blir svårt när vi ska gå och lägga oss. Vi ska ju bygga kattnät över denna delen här. Vi fick sånt här av min pappa. Lite hönsnät som de har använt till att bygga nät eller en bur till sina katter. Nu är det slut för denna dagen. Jag ska försöka somna, men vi ses ju i nästa vlogg igen. Ni får ha det så jättebra. Glöm inte att prenumerera. Hejdå!